Hej hej, Vivian här. Jag ska visa dig vilka olika knivar det finns. Jag har inte alla sorter här, men jag har i alla fall några. Och jag ska förklara vad som är skillnad på det. Och om du har en Cameo 1 så kan du använda alla utom den här. Den här är bara till Cameo 3. Det här är det som kallas för en automatkniv. Den ställer alltså in sig själv. Och den ställer in sig efter det vad du har ställt in på i programmet. I studion. Och alla de här andra knivarna går också att använda i Cameo 3. Och det går att använda till både Cameo 1 och 2 och till Curio. Så det är bara den här vita som är ny som bara fungerar i den här. De andra får du ställa in manuellt. Den du brukar få med maskinen, då är en äldre modell, det är den här. Den har siffror 0 till 10. Och den kan man då ställa in med en sån här. Och för att göra det lite tydligt så har jag gjort en svart pil på den här lilla grejen. För den är helt grå annars. Den visar vart det röda strecket på kniven är. Den passar bara in. Det går liksom inte att sätta den någonstans. Det går bara att sätta in precis där det röda strecket är. Och så vrider man på den här. Och så ställer man in på den siffran som står. Den här svarta kniven kan man ha till alla material egentligen som är upp till 1 mm. Den blå kniven här är egentligen precis samma sorts kniv. De har olika färger bara för att du ska kunna skilja på det. Precis som om du har olika saxar till olika saker. Om du har en sax som du har bara till papper och en som du har bara till tyg. För har du skurit papper med en kniv så är den inget bra att skära tyg eller vinyl med sen. Det är risk att den blir fort slö. Så det får samma färgkodat så att du kan se skillnad på de här olika efter vad du vill ha det till. Du kan ju även skriva på naturligtvis. Eller sätta en klisterlapp eller vad som helst. Så det här kan du använda om vartannat egentligen. Och det här är det som kallas för NCB09. När man köper den här så får man köpa hållaren för sig. Alltså den här metallgrejen här. Den här. Då köper man den här för sig och så köper man knivarna för sig. Och det är ju för att du ska kunna, när kniven blir slö så behöver du inte byta ut hela den här utan du byter bara kniven. Och knivarna finns, de är så här små. Det finns 3 olika färger och det är för att det är olika vinkel på bladet. Det är alltså när kniven går ner och så går den i en vinkel uppåt. Det här är vanliga standardkniven köper, det här är blå och svarta. Det är 45 grader på. Det är alltså hälften av 90 grader kan jag tänka dig. Det här röda är 45 grader. Så det motsvarar ju Silhets vanliga knivar. Sen har du en gul som är 30 graders vinkel. Och så har du blå som är 60 graders vinkel. Och det som är bra med det här är att du kan då få olika bra skärning efter hur tjockt material du har. Så ja. De röda går ju faktiskt att ha till nästan allting. Och så när man ska montera ihop det här så tar man först en hållare och så tar man en sån här litet knivblad och så måste den ha en sån här pytteliten fjäder till det. Och så sätter man ihop det och så får man försöka ställa in kniven själv. För det kommer inga siffror med på det här. Och det kan ju vara lite tricky då, men få till det.
Men när du har fått till det så kan du sätta dit en sån här. Sedan jag har till och med skrivit papper på min för att den här ska jag ha bara till papper. Och den här kan man ju skruva ut mycket längre än den blå och den svarta. Den här kan man ju skära långt förbi 1 millimeter som är den vanliga som du har på den andra. För i Cameo 3 och i Curion så kan du skära upp till 2 millimeter. Så då kan du lätt använda den här. Den går till och med längre än 2 millimeter om du skruvar ut den helt. Och fördelen med den är också att det blir mycket billigare längden. Det är ju väldigt mycket billigare att köpa såna här lösa knivar än att köpa hela de här hållarna här. Sen finns det en kniv som heter Deep Cut och så finns det någon som heter vad heter den som ska vara extra, tåla lite extra mycket. Den ska vara extra hållbar som också är från Silhouette. Jag kommer inte på vad den heter. Men det här är i alla fall de knivarna du har att välja på. Så de har lite olika egenskaper och de håller lite olika länge. Så jag kan ta och lägga ut på min hemsida www.webkurser.com kan jag lägga ut en pdf-fil med lite förklaring till det här olika, en liten översikt. Okay. Så, nu vet du vilka du kan ha till vilka. Okej, hej!